Vänta, jag vill gå för C4. Okej, okay. Jag kommer försöka no-scope. Ser så fult ut när man kastar. Jag tror för tusen att vi är själva här. Tjo Filip, välkommen. Ja just det, den är ju under den här kistan. Fan, jag tänkte, har jag blivit galen? Här har vi den rackaren. Raka. Vill du ha en buske, Skretto? Vad är det blivit? Du hittade ju ingen förra gamet nu. Tänk om jag räknade det som flash factory, då skulle jag vara färdig med det jävla fest. Ja. Här är ett blåbär till, så du kan ta det med om du vill. Jack. Jag har C4 i alla fall, så det här blir kul. Hur långt kan man kasta den? Jag ser en här. Två här. En är taggad. Okej, jag i alla fall träffa. Han uppe i huset är taggad alltså. Den andra bygger upp på taket tror jag. Ja. Han är i princip knockad. Ja, jag fick han den andra. Båda röda. Bra. Yes, 2200 subs i boys! Han är ju en skugghjugg. Ja, det är en stor rackans tjugghjugg här. Tjugghjugg. Tjena Abdi, välkommen! Jag tar den där legendary bolten sen om det är okej. Ja, det går hur bra som helst. Jag tror att det är folk här framme i skogen alltså. Har du något AR-skott? Ja, det har jag nu. Varför har jag 98? Här. GTA of Life, välkommen. De är här nere nu. HSA. Satt upp trap. Wow. Fick du han? Nej, ja. Vänta, jag står på han. Nej, så slog du. Sorry. Han håller på att skjuta mig, okej? Okay? Men du skulle inte pusha in då bara. Men jag kunde inte, jag sprängde. Jag dävlade på honom och sen skulle jag precis skjuta han när du hade ihjäl. Sorry. Har du mycket raket eller? Två. Ja, det var inte folk mycket. Utanför. Ja, ser han. Uppe på taket med. Taket. En knockad. Nice. En till legendary score alltså. Varför timeout? Det är folk här nere. West. Precis utanför ringen kommer de vara. Varför timeouten nu? Åh, han taggar mig där. Han är jäkligt låg alltså. Död igen. Han kommer close. Okej, okay, jag tog 7 skada på han. Jas, hjälp mig. I got you, fam. Åh, de är close, va?
Åh! Det var så snyggt skott egentligen. En uppe i tornet med. Jag springer fram och går in på C4 de dog från andra tornet. Eller? Eller är han kvar i tornet? C4, wow! Ja, han är där. Död. Det är någon som står och snipar med. Det är de sista där nere med. Åh, en är downad! Vilket jävla sniperskott alltså. Det var brutalt. Hej då! Ja, D-man, visst är det gött alltså. Vänta, jag vill gå för C4. Okej, okay. Jag kommer försöka no-scope. Det ser så fult ut när man kastar. Nej! Oh, no-scope på sista, boys! Vilket oj. Jävla game alltså. Vänta, hoppade ner och körde no-scope på. Ja, uppe i luften fick jag no-scope när jag ramlade ner. Fan vad nice. Woo! Jag drog en 180 också. Lite hype i chatten för den alltså. Jävlar vilken no-scope. Woo!